Strilteknikutbildning använder virtual reality för att skapa en mer naturlig miljö för studenter att träna upp sina praktiska färdigheter i. Detta träningsprogram omfattar 3 rum, disken, packen och strilförrådet med förvaring av instrumenten. Studenter bygger upp praktiska färdigheter allt eftersom de interagerar i de olika rummen. Genom att använda övning eller examinering kan de utvärdera den erhållna kunskapsnivån. Diskrummet introducerar och förstärker vikten av korrekt hantering av personlig skyddsutrustning, PPE. Studenterna lär sig att utföra kritiska inspektioner av desinfektionsutrustning som följer efter en inspektionsrutin som inkluderar kontroll av mekanisk drift, kemikalievolymer och allmänt drifttillstånd. Interaktiva testfrågor används för att engagera studenterna samt testa deras förmågor medan de lär sig och utvecklas. Studenter får lära sig hantera både problem och utmaningar som dyker upp i arbetsprocessen, och studenterna förväntas uppmärksamma och identifiera dem i samband med inspektionen. Studenterna lär sig också hur man korrekt förbereder och laddar AGS-systemet med kirurgiska instrument för desinfektion och loggar noggrant alla föremål i TIDOC-systemet som spårar instrumenten under hela hanterings- och desinfektionsprocessen. I packrummet använder eleverna i stor utsträckning TIDOC och undersöker noggrant tvättade instrument, letar efter tecken på slitage, missfärgning och andra problem som skulle kunna göra instrumenten potentiellt osäkra för användning. Instrument som anses färdiga förpackas med lämplig förpacknings- och förseglingsteknik. Förpackade instrument steriliseras med virtualiserad sterad eller autoklavutrustning som noggrant återspeglar maskinens funktion, precis som i verkligheten. Det sista steget i utbildningsprogrammet är packrummet, där de steriliserade och förpackade instrumenten förbereds för distribution och användning. De levererade instrumenten undersöks noggrant för att säkerställa att de inte är kompromissade och att TIDOC används för att logga samt spåra deras resa. När de är korrekt registrerade lastas de förpackade instrumenten i enlighet med var de kommer att distribueras och användas.